Ejelöv heter jag. Ska då presentera ett projekt som är väldigt närkopplat till det Jörgen precis presenterade. Här har vi tittat på attityder eller acceptans av olika matskatteväxlingar. Och främst har vi då fokuserat på hur attityder till en skatt på rött och processat kött skulle påverkas beroende på hur man använder skatteintäkterna. Och det är inte bara jag som har varit involverad i det här, utan det är också Jörgen Larsson och Jonas Näsén från Chalmers, sen Simon Matti från Luleå universitet och Liselott Schäfre-Linde från Karolinska som har varit involverad. Och varför vi överhuvudtaget kollar på attityder till den här typen av styrmedel är lite som Jörgen precis var inne på, att vi vet att rött och framförallt processat kött har negativa effekter på både folkhälsa och klimat. Och vi vet att prisförändringar påverkar människors konsumtionsbeteende. Däremot är skatter, alltså som prisförändringar som skatter, ofta ganska impopulära bland allmänheten, även ibland politiker. Och därför finns det, och så här, politiker kan ofta vara motvilliga att införa åtgärder som inte har ett allmänt stöd bland allmänheten. Så därför finns det ett behov av att få mer kunskap kring hur man kan utforma den här typen av politiska åtgärder så att de får ett bredare stöd helt enkelt. Så det är väl lite grunden till vår studie här. Jag ska hoppa direkt in på lite resultat. Och då såg vi först och främst att hur man motiverar en skatt på rött kött har inte så stor betydelse. Alltså om man trycker på att den här skatten syftar till att minska de negativa effekterna på folkhälsan eller negativa effekterna på klimatet eller både de negativa folkhälso- och klimateffekterna. Det har ingen större betydelse för folks acceptans. Men sen tittar vi också på hur stöd för skatt påverkas av de här intäktsanvändningarna. Och där tittar vi på några olika alternativ. Bland annat undersökte vi om hur attityder påverkas av om intäkterna går till att stödja åtgärder som ytterligare syftar till att främja antingen folkhälsan eller klimatet. Eller att intäkter går till att stödja jordbruket. Eller då att intäkterna från skatten används för att sänka momsen på annan typ av ospecificerad mat eller specifikt sänka momsen på just frukt och grönt. Så de här två sista intäktsanvändningarna kommunicerade som att de är kostnadsneutrala för den genomsnittliga konsumenten också då. Och det vi hittade var först och främst, kan man säga, att så länge man kommunicerar att intäkterna ska användas på något specifikt sätt, det ökar acceptans jämfört med att bara introducera en köttskatt utan att specificera närmare hur de här skatteintäkterna ska användas. Så det är en allmän effekt vi ser här. Men sen ser vi också att de här två kostnadsneutrala intäktsanvändningarna, alltså att sänka momsen på annan typ av mat, är de intäktsanvändningar som får absolut mest stöd i den här undersökningen. Och de resultaten ser vi både för väljare och för politiker. Så väljare och politiker har i den här studien ganska snarlika attityder till olika skatteförslag. Även om man ser att politiker har något mer negativa attityder, men det är en ganska liten skillnad. Och vi ser även att de här, när vi tittar på attityder till de här olika skatteförslagen över olika riksdagspartier, så ser vi också den vanliga effekten att partier lite mer åt vänsterkanten är generellt sett mer positiva till alla förslag jämfört med partier mer åt högerkanten. Men däremot så är den här preferensen för de kostnadsneutrala intäktsanvändningarna är konstanta över alla riksdagspartier. Så det är de mest föredragna hos alla. Och sen varierar det lite grann hur de här tre övriga intäktsanvändningarna uppfattas. Men så det är ganska positiva resultat ändå. Att det finns en gemensam preferens här. Till sist så kollade vi även lite grann på, specifikt för väljarna, inte politiker, vilka livsmedel som väljare skulle vilja antingen höja eller sänka nuvarande skatt på.
Så här har vi inte tagit hänsyn till de som skulle vilja bibehålla nuvarande skattenivå på 12% på livsmedel, utan bara jämfört så är det ett slags balansmått över hur andelen som vill höja skatten minus de som vill sänka skatten. Så då ser vi ganska tydliga tendenser här, att en majoritet skulle vilja höja skatten på sockersötade drycker och snacks och godis, den typen av livsmedel. Medan en majoritet skulle vilja sänka skatten på livsmedel som frukt, grönsaker och baljväxter, men även nyckelhålsmärkta och ekologiska produkter. Sen vad det gäller de här mer proteinrika livsmedlen, där vill egentligen en majoritet bibehålla nuvarande skattenivå. Men det finns ändå en relativ majoritet som skulle föredra att höja skatten på rött och processat kött, medan en relativ majoritet skulle vilja se en sänkt skatt på kyckling, fisk, vegetariska köttsubstitut och mejeri och ägg. Så de policyrekommendationerna som har utmynnat från det här projektet är dels att policypaket som innefattar just skatter eller höjda skatter skulle med fördel kunna liksom specificera hur intäkterna från skatten ska användas, eller liksom en summa motsvarande intäkterna från en skatt ska användas på ett specifikt sätt. Det kan även vara fördelaktigt att utforma skatteförslag som är just kostnadsneutrala för genomsnittskonsumenten. Och eftersom vi såg just att det finns ett utbrett stöd för att höja skatten på läsk och sötsaker och sänka skatten på frukt och grönt, så det här är den typen av livsmedel som skulle kunna ingå i ett lite mer hälsoinriktat skatteväxlingspaket. Och även om vi ser att skatt på rött kött inte är jättepopulärt, så kan det ändå bli relativt accepterat så länge det liksom möjliggör att man kan sänka skatten på annan typ av hälsosam mat. Så det var det jag hade att presentera från den här studien. Tack så jättemycket!